Tjena, det är Hampus här från Sax Shampoo Gaming och välkomna till en gameplay walkthrough, let's play. Nu kör vi video utav ett spel som heter Thomas Was Alone. Jag fick det här spelet som julklapp, antar jag. Det är juletid nu, utav min partnerkanal, Smarfan. Och han tyckte väl att jag skulle spela det här spelet, antar jag. Eller det kanske inte var meningen att jag skulle spela in en gameplay på det, men varför inte. Men jag kör väl igenom nu, så får vi se vad som händer. New game. What is this? The program was a failure. People forgot this. It was a massive flop. The coder started adding name strings to the ILS as a joke. Thomas AT23612 wasn't special. Så la la la. Jag hann inte läsa, men det är ändå bra. Was alone. What? What you first thought to have? Thomas was alone. Okej. Okay. Movement keys. Så jag är alltså den lilla röda pricken. Och jag antar att det är en skugga som är bakom mig, men det verkar bra. Okej. Okay. En död alltså. Det ser ut som en död. Eller det är så en vit rektangel, men... och så pausar man så. Okej, okay, det verkar ju... Seems legit. Thomas decided to start listing his observations for posterity. Start listing. One, the whole alone thing. Two, portals. They led somewhere. He'd yet to work out okay. Where. Okay. Three, falling. Thomas was absolutely fantastic at falling. He was almost as good at falling as he was at observing. Okay. Ja, alltså, så, okej, okay. Så de vita grejerna är portaler alltså. Det har jag fått klart för mig. Jag kan inte gå hit, nej. Det kunde jag inte. Men det gör väl ingenting. Okej. Okay. En del dörr. Eller portal eller vad det är. Oj, shit, jag började i luften. Thomas couldn't fall past this block. Think, damn it, think. What if there was some kind of inverted fall? Some way to... What's the word? Jump. Jump. Aha, ja. Worked. Thomas had solved the great inverted fall mystery. Ja, ah, det kom jag på innan, men ja, ah, i alla fall. Okej. Okay. 04. Det är säkert barnnamnet då förmodligen, eller Thomas noted. There was no real danger in missing it. The world didn't want him to fail here. It was pushing him, but gently. Alltså jag är inte säker på om jag liksom vet hur storyline ska liksom vara, men antar att lilla kuben det är Thomas. Oh shit. Shit! Scheisse! Oj shit! Ah! Help! Banan förstörs efter mig. Eller typ... Ja, nu skulle han säga någonting, men... Fuck him. Vad är det här? Thomas wondered whether the portals were actually taking him anywhere. He felt like he was making progress, but there wasn't really any way to know. Nej. Moving predominantly up and to the right, which might or might not be important. Ja, jag har ingen aning. Men alltså det är väldigt enkla grafiken i spelet, måste jag säga. Det är inga komplicerade coding. It always seemed to be one step ahead of his skills. Det påminner lite om The Stanley designed just for him. Ja. Was the world testing him? Jag skulle säga att gameplayen, eller alltså inte gameplayen, men just det här med att berätta samtidigt så här. Det påminner om spelet Stanley Parable. Vad är de här grejerna? Oj shit. Nej. Ja. Vad är de där plusgrejerna? Not good to be avoided. Så vatten är dåligt alltså. Ja, det kan jag komma ihåg. Det är inte så svårt att komma ihåg, måste jag säga. Vad händer här då? Oj shit, måste upp för alla de där. The loneliness was getting to Thomas. Oj. No amount of observation or obsessive note taking could combat that. Nej. Det finns ingen fall där med svägar och sånt i alla fall, så det är ju bra. Alltså that's music. Okej. Okay. Nej. Alltså what? Okej. Okay. Det går bra. Det går bra. Nej. Okej. Okay. Alltså jag måste säga nej. Nej, skämtar du? Nej. Okej. Okay. Alltså what the heck?
Ja, jag måste säga att det... Alltså, den musiken, alltså... Om det ska vara så hela spelet så kommer jag nog tröttna till slut. Jag har inte tröttnat än, men... Någon gång. Så, nu kan jag inte förlora. Bra, så. Perfekt. Och nu är det rörande block med, typ. Thomas had a new theory. The world was training him. Training him? He could feel himself getting smarter. There was the mental list to consider. Over the minutes and seconds since his spontaneous generation, he'd become a pretty skilled jumper. Skilled jumper? Det är... was evolving. Ja. He wished he had someone to share it with. Alltså, ja. Vad är de här plusgrejerna i bakgrunden? Jag fattar inte det. Jag antar att det bara är för dekoration. Oj, vilken skills. Okej. Okay. Alltså, jag får hela tiden så här achievement unlocked grejer där nere i höger. Och nu kommer någonting. I submitted hundreds of bug reports. I told the idiot this would happen. Overlapping scripts, more than one, all was bound to be spawned into an environment at some point. Turns out, mama! Texten visas inte för... Eller, texten visas inte till länge. This Thomas think he was. What? Thomas isn't alone anymore. He has this block som inte kan hoppa lika högt, men det... Eller vänta nu lite. Jag fick en idé. Oh, yeah. Det funkade. What? Aha, okej. Okay. Man får inte vara dum liksom. Så, tätt. Är jag inte ensam längre då? Så himla nice. Chris had been doing fine. Chris. He wasn't the highest jumper, but... held his own. Being graceful at times. Okej, här kan jag inte komma längre, men not technically graceful, the wrong word, but you know, fine. What was that skinny little bit about like he owned the place. Så det är alltså Thomas och Chris. Thomas och Chris. Oj shit. Det verkar inte som att plattformen åker tillbaks, så då är det lugnt. Nej. Lol. Okej. Det är bra, det är bra. Så du ska alltså över dit, men det gör ingenting, det är bra. Oh, okej, okay, så. Så vi kan göra det här. Kom igen, Chris heter han. Kom igen, Chris. Jag litar på dig. Oh. Han är bra på att falla med. Det... Okej, okay, så. Så där. Nu kör vi. Jag har börjat lära mig hur det här spelet funkar nu. Det är ju nice. Oh. 1,3. Men hur ska vi göra det där? What? Okay. This was more like it. The glowy white thing. The glowy white thing. Only Chris could get. Ah, det är en knapp. Det var en knapp. Made it all the more enticing. Hur ska vi göra det här nu då? Nu måste vi samarbeta, unge vän. Men shit. What? Han sitter fast på mig. Ah, okej, okay, vänta. Ah, men shit. Nej, det är så. Nu ska vi se. Då ställer vi dig där då. Okej, okay. Och så hoppar du på där. Och så hoppar du så. Och, nej just det. Vänta nu, jag får göra så här. Okej, okay. Så. Tätt. Great, great. Another chance for Thomas to jump slightly higher than Chris. Fortunate. Seriously. This made the whole switch pressing thing entirely worthwhile. Ja, det är sant. Nej! Vad gör jag? Alltså, gud, vad håller jag på med? Nu! Så. Och så åker vi inte ner. Så. Yes! Haha! Det går ju bra det här ju. Okej. Okay. Vad händer nu då? 1.4. Det kommer säkert fler figurer sen man kan spela med, vänner. Did not seem good. Chris was pretty scared. Little Red seemed fine. Little adventure. Vänta nu. Chris couldn't shake the feeling that things had taken a significant turn for the worse since Thomas had joined him. Okay. Oh shit. What? Nej. Piggyback his way to ever so slightly higher platforms, but where that got him? Vad är det för ånga som kommer ur vattnet? Sort of his point. Det gör inget. Det gör inget. Men va? What? Om du ställer dig där. Du kommer där. Se så. Haha.
Man får inte vara dum, vet du. Får jag väl typ... Oj, shit. Där så. Och sen du där. Och sen du där så. Alltså, jag lär mig ju. Så himla bra ju. Fast där skulle det inte vara. Nej, shit. Där skulle det vara. Om det går och... Se om vi kan ställa dig... Där. Och så... Där. Han kanske når dit, jag vet inte. Det är lika bra att ställa honom här. Honom, Chris och Thomas. Ja, vilket fint par. Och så ska du tillbaks dit, ja. Okej. Nej! Shit, still! Eller, flyg normalt. Det var det han gör, han hoppar. Alltså det... En kub. Seriöst. Alltså musiken är väldigt rogivande nu, måste jag säga. 1,5. Hatred. He seems so very happy at their situation. Friends together, a brave fellowship of quadrilaterals on a quest for greatness. Come on board, Chris. Okay. That Thomas was doing which grated. Every time they saw something vaguely new, Chris would hear a satisfied little from the vaulting idiot. Smart. He hoped the next portal would split them up. Only for a few levels. Nej, nu tänkte jag inte efter. Du måste vara, ska se hur vi ska göra. Om du går dit. Oj, om du går dit. Dit. Och så går du. Hoppar du över där. Så. Och så. Alltså den här Chris är ganska jobbig. Det känns som att det var Thomas som hjälper Chris, men never mind. Men oj, hur gör jag det här då? Måste jag över hit själv eller? Men det vill jag inte. Men... Så att... Kan jag hoppa över dit kanske? Jag vet inte. Ska vi testa? Vi testar. Nej, det går nog inte. Ska nog inte försöka. Eller? Så det kanske jag gör. Jag försöker lika bra. Det gör lika... Nej, nej, nej. Det gick inte. Men då måste jag typ hit på något sätt. Vänta. Nu ska vi se här. Haha. Nu kan jag hemligheten upp och säga. Okej. Okay. Det går bra. Oj, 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 oj. Vilket flöd. Eller vilket flyt heter det. Men måste han också dit? Vi ska se om jag kan. Om jag inte kan göra det i alla fall. Oj, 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 oj. No! Okej. Okay. Vi klarar. Whoop. It's good. It's good, it's very good. Oh, det gick ju. Så himla nice. Okej, okay. Så. Det var den banan. Loading. 1.6. Åh, oh, en ny kille. What? John. He knew that this was his chance. A moment to shine. This was game day. Game day. Spelet heter Thomas Was Alone, så jag antar att det makes sense. Men sluta! Han ska stå där. Sluta klämma bort honom. Så. Där. Så. Åh, oh, Chris! Nej, Chris måste upp först ju, eller hur gör vi det här? Om du Thomas, om du kommer hit och så kommer... Nej, stopp! Stå still. Så kommer du där och så kommer du... Men det går inte. Vi är så här då. Och du kan inte hoppa några på han på det. Nej, det går inte. Det här var konstigt nu. Vi kan. Nej. Det gäller att tänka här. Ja, men hur ska vi göra det här då? Det är ju skitkonstigt ju. Måste på något sätt. Kan inte typ... Nej! Alltså det går inte det här ju. Gud vad högt han hoppar, shit. Kan han hoppa med någon på sig kanske? Ska se. Det ska bli spännande. Inte du, du. Nej, det gick inte heller. Men hur ska vi göra nu? Nu är jag total brain freeze alltså. Ah, vänta nu. Vänta nu. Nu vet jag här. Haha, vänta. Oj, shit, stå still. Så still, säg att det är en kub. Så, vad bra. 1.7.
Vad är det här? Would not do. John needed room to show off his exceptional skills. Was he was trapped on the wrong side of these little dot things. Men det här var inte så svårt, så. They come from anyway. Ja du, det kan man undra. Så, det här är ett pusselspel ju. Så himla kul. Och länge, alltså, länge sedan man spelade något sånt här spel, typ Tetris eller någonting. Eller kanske inte Tetris, men... John inhaled the air of the open space and it smelled of awesome. Time to flex those muscles, to put his training to use time. Okej, det gick inte. To show those little dots how it was done. Nej, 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 oj, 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 oj. John decided to press the switch to let the little dots catch up with him. John cared for his new allies. Okay. You Thomas! From the sympathetic expression he practiced in the mirror all these years. Alltså, jag älskar de här små kommentarerna han berättar, han säger. De ger verkligen mycket till spelet. Det har varit astråkigt, vet du, han var i bakgrunden. Så det är ju tur att han är där. Okej. Upp här. Nej! Vänta! Det går inte. Hej Thomas, kom ner hit. Du måste hjälpa till här. Jag kommer! Okej. Hjälp lille John, eller vad han heter. Vad heter han nu igen? Men gud, nu har jag glömt vad han heter. Nej! Vad heter han? Åh, oh, shit. Han heter... Nej men gud, vad heter han? Nej! Det är Thomas John och gud, vad heter han? Skit i det. Det är bara små rektanglar för en bruse. Okej, okay. Ta ner de andra där kanske. Oj, oh, shit, vad gjorde han nu? Nej men, du är för lång. Där. Okej. Okay. Så, nu är alla nere. Se vad som kommer nu då. Vad är det där? What? What the heck? Ja. Seems good. Jag får nog göra en liten trappa här, en lille... Vad heter han? Shit. Thomas. Thomas. Min gud. Thomas. Ja. Jag antar att inte... Men du måste tillbaks. Varför går du ända dit bort? Han klarar inte av att hoppa här, den lilla saken. Som jag inte vet vad han heter, men... Skit i det. Åh, nu så. Nej, vi behöver ännu mer. Ännu mer! Han når inte. Nu då. Nu borde han nå. Annars vet jag inte vad det är för fel på han. Oj, shit. Men kan jag inte komma förbi där bara för det? Nej! Du skulle inte röra på dig. Ah, shit. Det är svårt att kontrollera dem här. Det är inte svårt, men det är svårt att hålla reda på vem man kontrollerar utav dem. Så! Nu ska vi se. Fast han skulle nästan kunna komma till igenom där. Komma på men. Ah, ja. Okej. Okej, det är bra. Ja, och så sista. Sista man! Okej. Okay. Det går bra ju. Det går jäkligt bra. 1,9! Nummerna följde med Thomas. Nu får nog du trycka på en knapp där, tror jag. John was happy to keep helping. He felt it was important to his image that he was seen to help the little guys. Ser han inte typ Thomas, och nu kommer ner hit. Ja, du når där. Okej, okay, bra. Då är det lugnt. Då är det lugnt. Och du måste upp dit. Nej! Kom igen. Vänta nu lite. Okej, Rick. Jag var rädd att du skulle typ fixa hela banan så att det inte gick att klara den. Men det gick det. Wow. Headbutt. Okej. Du-bap. Och du kan inte vara där. Bitches. Men gud, vad ska jag göra nu? Som jag kan... Vi ställer dig där och dig där. Okej. Så. Ställer vi dig där. Heter han Michael? Nej, det gjorde han inte. Men gud, vad heter han? Alltså, jag har väldigt dåligt minne. Som ni kanske märker. Men... Okej, så. Kör där då. Behöver nog dem fler gånger, tror jag. Vi går hit. Där behöver vi nog den långa jäken. Så.
nu. Nej, det kunde jag kanske klara på ett hopp där, men det... Nu sumpade jag det. Men förlåt då. Nej, men det gör ingenting. Så. Och så du där med... Nej! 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 Jag sitter fast! Nej, varför tog jag honom? Alltså, gud, vad håller jag på med? Men nu är han fast där nere. Kom ner och långa man. Banan. Vi kallar det för banan nu. Varför var jag tvungen att fucka upp allt det här nu? Sådär. Och så kommer du. Så. Och så kommer banan. Okej. Nu ska vi se. Skalman kan vi kalla honom för. Det blir ett bra namn. Hej. Den här lilla skiten måste upp först. Glöm inte det. Så. Och där kanske vi bara behöver en. Oj. Så smart det. Men gud, jag kom inte upp där ju. Alltså, det är samarbete där alltså. Du var nöjd som det fanns en typ multiplayer. Det kanske finns ett multiplayer. Oh, I'm so evil. Okej. Okej. Ja. Då så. Då är det bara att få upp honom här. Han är här. Jag har en plan för hur vi ska åstadkomma detta. Men vi ska se. Ställer dig där. Ställer dig där. Så, titta. Ha. Oj, shit. Nej! Thomas! John. Hette han Tom? John, den där. Den där orange. Nej, det gjorde han inte, va? Det var en gula som hette John. Alltså, att jag glömt bort namnen, vad stör mig. Kan du bara nämna alla namnen så kommer jag ihåg. Alltså, jag tycker synd om den här lilla orangea. Han gör ingenting, han är bara i vägen hela tiden. Stackars han namn. Ja, ja. Okej, nu måste jag bara ta upp de andra med. Så måste jag vänta. Det gör ingenting. Okej. Så. Bra. Allting är bra. Så jag kan nog gå upp hit nu med. Fast orange one was less immediate. Orange one. His unremitting cynicism and tutting amused John. Men alltså, the little orange one, varför kan jag inte säga vad han heter? What? Vad var det? Achievement unlocked. The secret here, the secret there. Okej. Okay. Seems legit. Måste de ställa han där. Sen kommer du där. Sen kommer han här. Så. Och så kommer du där. Så kommer du... Oj, shit. Nej. Nej! Så. Nej, sluta! Sluta hoppa under varann. Jag gillar inte det. Sen får vi nog ta långman här. Sådär. Sådär. Det går riktigt bra ju. Oj, shit. Nu ställer han oss i vägen här. Men det gör ingenting. Det kan göra... Oj, shit. Han behövs. Han behövs! Kom ner igen. Där. Det är lite tetrisaktigt där någon, är inte det? Jag tycker det. Så. Så hjälper ni varann. Nej, nej, nej! Så någonting. Så, nej! Det går ju fortfarande inte ju. Varför går det inte? Behöver jag ännu mer hoppkraft? Men skämtar du? Men det gör ingenting. Vi bara ställer långa man här, så. Så, bra det går. Nej! Ja, jag måste nog... jag får göra det här först. Alltså, gud vad högt alla hoppar. Utan den orangea, för han är bara jobbig. Så. Så någonting. Perfekt.